Den 13 mars är källkritikens dag. Det är ett ypperligt tillfälle för dig och dina elever att jobba med digital källkritik. På Internetstiftelsens digitalalektioner.se finns materialet som du och dina elever kan använda i ert klassrum direkt. Här finns det lektioner som introducerar vad digital källkritik är, men också material som belyser hur algoritmer och programmering påverkar vilka källor vi tar del av på nätet. Och så finns det lektioner som handlar om hur man granskar bilder och webbplatser. Testa våra lektioner och berätta för oss att ni har gjort det. För varje elev som lär sig mer om digital källkritik kommer vi skänka 5 kronor till UNICEFs arbete för att fler barn ska få möjlighet att gå i skolan. Så passa på att jobba med digital källkritik.